En separation sätter ju sina spår. Så kanske har det här att göra med hur jag mår. Men har ni också tänkt på hur alla ordkedjor leder till och slutar på ordet sår? Man tar ett slumpmässigt utvalt ord, vilket som helst, då ett substantiv. Vad är det bättre än ensam, som inte ens är ett substantiv? Men vi provar det ändå. Se vart det leder. Ensam, samlag, lagbrott, brottsoffer, offerplats, platsannons, annonstorg, torgskräck, skräckfilm, filmkyss, kyssmun, munsår, sår. Och så hamnar man där. Och så försöker man ta sig ur det då med sårbar, barfota, fotbad, badkar, karslok, slokhatt, hatthylla, hyllgolv, golvsåpa, såpakändis, istapp, tapasbar, barskrapad, skrapsår, sår. Och så är man där igen då. Och så försöker man ta sig ur det. Sårad, Adidas, dasslock, lockfågel, fågelbo, Bo Lundgren, renskav, skavsår, sår. Och det går snabbare och snabbare också. Sårskorpa, skorpmjöl, mjölbagge, baglady, Lady Diana, Diana Ross, rosslig, liggsår, sår. Och då där tänker ni, det är fett lätt, det där har han säkert förberett, minsta lilla improvisation, det går snett. Nej, så är det inte alls. Ge mig bara ett slumpmässigt utvalt ord, vilket som helst, så ska vi se vart det leder. Ett substantiv då kan vi börja med. Det är en sak då, om ni inte kommer ihåg det från skolan. Banan. Banan. Bananflyga, flygskit, skitstor, storstäda, städskrubb, skrubbsår, sår. Det gick snabbare än vad jag trodde, men så är det. Alla ordkedjor leder till att sluta på sår, precis som alla livsöden leder till att sluta på bår. Alla möten leder till att sluta med att någon går. Och vinter kommer alltid efter vår, även om det dröjer ett tag. Det som inte dödar en gör en svag, och åt den som har skall vara givet, står det skrivet, vilket i praktiken gör att liken dör, och den som lider, lider ännu mer. När kommer man alltid? Man har bara olika falltid. Det där var på håret, men det går fler tåg, säger vi till den som ligger fastsurrad på spåret. Det här är en dödsdans, men jag tänkte ge den sista chans. Och vad är då bättre att börja på än lyckligt slut? Lyckligt slut, slutsats, satsmelodi, melodiradio, radiobrus, brustablett, tablettmissbrukare, missbrukarbeteende, beteendeterapi, terapisamtal, samtalsterapi, terapisamtal, samtalsterapi, terapisamtal, samtalsteknik, teknikfreak, freakshow, och the show must go on. Men det blir utan mig. Tack och hej.